i varenda liten kar och varenda stor kar i det här landet så finns det längst inne en liten Åsa-Nisse. Vilka sidor av Åsa-Nisse tänker du då på? Uppfinningar, deras psykiska struktur. De är snälla. Jag utgår ifrån att karar är snälla. Och så utgår ifrån att alla kvinnor är ragator. Nej, då? Det är man inte sagt, utan det finns snälla kvinnor också. Och mycket snälla kvinnor. Så ta det inte på det sättet. Nej, oh nej då. Men det måste finnas någonting som människorna känner igen sig i dessa gubbar. Även om de är på så låg nivå. Spelmässigt sett så finns det ändå en liten kärna som de känner igen och som de älskar. Och sen Åsa-Nisse, det är egentligen en vanlig människa, en liten människa. Men han är klurig och kan hitta på roliga saker. Och det är väl det som många människor drömmer om att kunna göra. Just precis. Som liten pojke var jag med pappa och några andra jägare på älgjakt där uppe. Och då var Åsa-Nisse klabbar på någon knohultan. Då var de drevkarar. Och då satt jag och lyssnade när de hade fått några gökar i sig. Så släppte ju tungans band. Va? Och då satte de igång med sina historier. Och då stod öronen som svampar på mig. Och där insöp jag dem. Och sen fortsatte jag träffa dem år efter år. Och till slut så hade jag strukturen precis på dem när jag började skriva. Jag skulle ut till honom och jaga en höstmorgon. Vi skulle jaga rådjur. Då hade jag cyklat ut och det regnade. Kom jag in till honom och då såg han så hemskt glad ut. Det var Åsa-Nisse. Ja, och då säger han. Jag sa, vad du ser glad ut ikväll. Jaha, sa han. Hon är på möte så det är lugnt i huset. Jaha. Jag gick in och då hade han satt fram. Det var kokt fläsk. Det var sylta. Det var bröd och margarin. Och så hade han satt på kaffet. Han visste jag skulle komma. Jag skulle ligga över natten på min lilla kammare en trappa upp. Och då säger han. Nu ska vi ha en gök, du, sa han. Och så får han in i skafferiet och det var en prång bara. Så tände han ett ljus först och gick in i skafferiet. Och letade slamra bland flaskorna där in. Och efter en stund så kom han ut med fasa i ögonen och så sa han. Hon har hittat det. På småländska. Hon har hittat det. Och så rent förtvivlad ut. Jag sa, men det går ändå. Vi dricker kaffet, Nisse. Det går ändå det här. Så det ska du inte ta. Ja, men det är hemskt, sa han. Vet du vad? Jag hade satt in en liten kron bland alla tomma saftflaskorna för att villa bort henne. Men hon har hittat det, sa han. Ja, vi drack kaffe. Skulle han bjuda mig på fläsket. Och när jag tittade på det, då vägrade jag äta. Därför att det låg långa vita hår på svålarna. Som såg ut som rakborstar. Och jag kände hur det killade i halsen på mig innan jag hade smakat på det. Jag sa, men grisen är ju inte rakad. Ja, sa han, det ska jag tala om för det, Cederholm. Att om folk visste hur mycket must som flyger ur fläsket när de rakar grisar skulle de aldrig göra det. För musten flyger ur fläsket, förstod du. Jag vägrade äta fortfarande. Klockan blev framåt 9:30. Jag sa, nu går jag och lägger mig. Och vi hoppas det slutar regna, för det regnade ute imorgon. Jag gick upp. Hörde hon kom hem. De pratade nere. Det var tyst. Det var tyst en 20 minuter, en halvtimme. Hörde det knarra i trappan och sakta, jag hade en fotogenlampa, jag hade dragit ner lågan lite grann. Så öppnades sakta dörrhandtaget och så stod gubben i. Och så gjorde han, tecknade åt mig, kom. Kom nu, sa han, kom. Vad är det? Kom ner nu. Och jag tänkte, jag går väl ner, vad det är för någonting, sa han. Sätt dig i soffan nu, sa han, sätt dig i soffan. Hon sover nu. Och då var han inne, då tände han ljuset igen och får in i den där skrubben. Och efter en stund så kom han ut med ljuset i hand med sken som sol. Kom in så du får se på någonting nu, sa han. Kom in nu, men var tyst. Jag gick bara fota. Ta ljuset och så titta i lingorna, krösorna, krukan. Krösorna, det är ju lingonmos på småländska. Där tog han segelgarnsnöret som var fäst i örat. Och ur denna stora stenkruka halar han upp en hel liten kron. Tar med näven och drar ut med flaskan och stänker o lingonerna i krukan. Rycker loss snöret och kommer ut i köket och skiner som en sol. Så fick han tag i kockskruven.
Men han vågade inte dra kåken med detsamma, för det smalde, utan han vände upp en försiktigt och tyst. Och så sa han, jag vågar inte illa i spisen så kaffet blir inte varmt nu, men nu ska vi ha en redig jök. Och jag satt i soffan, och mitt emot mig var dörren till kammaren där de låg. Han sitter med ryggen mot dörren. Och precis när han hällt i och vi hade smakat på den där göken, så den var ju rätt stark. Så vi skulle börja viska. Så fick jag se, då vrider handtaget om på dörren bakom ryggen på honom, och ett och tre så står hon där i sin präktiga gestalt i linnet. Och det var ett sånt här stort flanellinne med förgätmigej på också. Och det hade jag viss förståelse för. Och han såg på mig att det var någonting, gubben, för han var precis som han hade fått stelkramp. Och tittade på mig, och tittade ner igen i koppen. Då tassade hon fram och spände ögonen i mig som jag var syndaren. Och sträckte fram näven och tog kronflaskan mitt för näsan på Nisse och backade två steg baklänges. Så gjorde hon helt om, gick in, slå igen dörren. Det var dödstyst en minut. Jag tittade på Nisse, han tittade ner fortfarande i koppen. Så tog han sakta upp koppen och tittade på mig, och så tog han en djup klunk. Och så sa han, du ser det hörn, du ska komma ihåg en sak, ta nu ett gott råd från mig. Gift är för attan inte. För annars, förstår du, så blir det precis som jag har det, Cederholm lille. Och nu ska vi hoppas att det blir rådjur ändå, men jag kan inte hjälpa det här. Vi får jaga imorgon ändå, godnatt med det. Ja, det var en liten episod på åsen med Sarons ros och Nisse. Och jag, det är sådana där saker man aldrig glömmer. Men hon var snäll och lalig mot mig, fast hon tyckte inte om mig, för jag tog en gök någon gång med honom. Det gillade hon inte något skarpt. Men hon bjöd på mat och kaffe hon var när jag kom. Det var inte frågan om det. Vad hette verkligheten, säger Eulalia? Hon hette Eulalia. Hon gjorde det verkligen? Hon hette Eulalia Serafina Nilsson. Och hon var så i verkligheten som hon framställs på film nästan. Ja. Hon var den där som hela tiden gömde. Ja, dominerade. Jo då. Där har de gjort filmerna något så nära intentioner till böckerna.